Niklas är ju ett otroligt fint namn i och med att jag heter Niklas Sjöström, men nu går vi över till en betydligt mer känd Niklas Bäckström. Tjena. Icebreakers har precis avslutat sin match mot Karlskrona Hockey här. Hur har mottagandet varit här i Karlskrona, tycker du? Väldigt bra faktiskt, måste jag säga. Jag tycker faktiskt publiken var jättebra och applåderade och hängde med i matchen. Och det är alltid kul när vi kommer och hela ishallen följer med. Liksom, det blir bra tryck och samtidigt försöker vi bjuda upp en bra match också. Om man tittar på själva Icebreakers, alltså hockeyproffsens stiftelse, hur pass viktig är denna, tycker du? Jag tycker den är jätteviktig. Jag tycker det är en del av vårt jobb och bra initiativ av Peter och Marcus har kört igång den här stiftelsen. Och det är väldigt kul, jag är inte uppe från Övik, men det är väldigt kul att de har frågat mig om jag vill vara med och spela. Och självklart så är jag med, för att det är roligt, man drar in pengar till barnsjukhus runt om uppe i Norrland. Så det är perfekt faktiskt. Det är väldigt, väldigt roligt. Om man tittar lite kort på din egen karriär, har ju gått spikrakt uppåt och en fantastisk avslutning på förra säsongen. Vad säger de själv om det? Ja, individuellt så lär jag säga det har väl gått helt okej. Men samtidigt är det svårt att glädjas när man åker ut i första rundan så där förra året. Och jag vet inte, jag ser fram emot en ny säsong nu bara. Jag försöker glömma förra året och förhoppningsvis så kan vi bli lite bättre och gå mot högre mål. När kör ni igång med isträning och sånt i Washington igen då? Vi i våran camp är den 17 september, så det är ungefär en månad kvar. Så det är perfekt, får man köra lite här hemma först och komma i form och sen är det bara gasa. Då tackar vi Niklas Bäckström och lycka till nu, framförallt i kommande säsong.